Ja, André, det är den här cykeln du ska ge dig iväg på imorgon då? Ja, det är väl tanken att den ska ta mig runt om 31,5 milen. Så. Och vad är det för idé du har kommit med? Ja, vi ska ju alltså cykla mountainbike Vättern, men med Vätternrunda distans. Så att det blir ungefär 6,3 varv på mountainbike Vättern är tanken. Hur kommer man på en sån idé? I brist på andra former av utmaningar med lopp och sånt där så får man ju fundera lite om vad man kan hitta på, vad som kan sticka ut lite grann. Och när jag kläckte idén och fick med mig min medryttare så då var det bara att köra. Men 31 mil på en MTB, det är en hyfsad utmaning. Ja, det är det ju. Man passar på när det inte är några vanliga lopp så att säga. Då kan man ju pressa gränserna åt lite alla möjliga håll. Och det finns möjligheter att kunna göra det. Ja. Men hur långt har du cyklat som längst innan? På mountainbike så är det väl... Det är väl 10-15 mil någonstans kanske, ja. På sin höjd. Och landsväg så är det i alla fall en Vätternrunda. Ja. Vad förväntar du dig av loppet här nu då, imorgon? Mycket svett, lite sega ben, lite utmaning. Kommer ju få ont lite varstans. Sen kommer det vara väldigt roligt på vägen. Ja. Ja, och veta att man gör något som inte riktigt alla gör i alla fall. Ja. Så att det är en trevlig bana att åka runt. Den är ju både kuperad och finns ju lite lättare partier som man kan återhämta sig på och få i sig lite energi. Så att, en trevlig dag hoppas jag ju på. Mm. För det är gott väder. MTB Vätterns banan, ja. Den långa sträckan som du tänker köra här. Ja. Och den har du cyklat innan? Ja, det har jag gjort. Jag har kört loppet en gång och sen så har jag ju givetvis tjuvtränat ett par varv nu och fått lite koll på hur den går, även utan alla snitslar och flaggvakter och publik. Hur lång tid tänker du att det tar? Någonstans 13-14 timmar. Har vi inte några större tekniska problem och så borde vi hamna där. Mm. Men lite stopp för påfyllning av vätska och lite nya energikakor i ryggen så ska det väl gå. Kommer du kunna njuta något på cykeln eller kommer det vara en kamp? Nej, vi ska absolut njuta. Det kommer ju vara strålande sol så som vädret är och banan är väldigt vacker. Man får ju se. Vi får hinna med och se lite på varje varv så har jag ju sett allt. Kommer du ha tröttnat på den här banan nu då, tills nästa år eller kommer du stå på startlinjen när det riktiga loppet går igen? Nej, tanken är väl att köra nästa år. Ja. Ja, men då ska jag nog nöja mig med ett varv.